Hej och välkommen till den här videon som ni märker att jag är dags för. Excited! Och jag är så excited! Och så glöm inte att tumma upp den här videon. Och glöm inte heller att prenumerera. Hörni, glöm inte heller att kommentera någonting. Alltså ge tips på spel. Var inte rädda. Så kör vi faktiskt. Inte infekterad. Jag är innocent. Men så bra att jag hamnade där det fanns massor skott. Okej. Snackar ändå om läskigt att gå runt så här. Who are you? Alltså jag förstår inte varför min kamera är så konstig. Åh, vad bra. Nu kör vi. Här borta finns det mer skott. Än så länge har jag inte hört någon dricka blod, så det är ju positivt. Vänta, vänta. Okej. Är det hit? Åh nej, jag hörde någon dricka blod. Affa. Alltså, usch! Åh, yay! Great job! Åh nej, vänta, vart försvann hon? Usch. Då kör vi. Va? Vänta, har jag en spruta? Vad är det här? We will stay together, okay. We will all stay together. Vänta, alltså spring inte ifrån mig. Jag vill inte vara själv. Vad är sprutan till? Jag förstår inte. Oh my god! Oh my god, fy fan vad rädd jag var. Oh my god. Åh, mitt hjärta, på riktigt. Ska de inte väcka mig? Fan vad taskigt. Det är bara att gå förbi. Okej, mina damer och herrar, det är dags. Och köra igen. Och så får vi se hur det här går. Jag är innocent. Och det är... antidote. Det är dags att se... Oj. Men alltså, jag förstår inte varför den här ska gå så här. Det är irriterad. Sådär. Åh herregud. Då går vi den här vägen. Awesome. Thank you. Alltså det låter som att det är någon som skjuter så här. Han drack! Så smart han är, han bara satt och, eller stod, han stod upp och drack blod. Kom igen! Ah, nej! What the fuck? Vad hände? Oh,
Vänta, jag har ju en sån. Oh my god, I'm alive, you motherfucker. Jag märkte inte. Fan vad trög. Nu så. Oh my god, alltså på riktigt, jag var helt chockad. Alltså jag hade ju för... Jag behöver ju skott. Det är en jävel som håller på här. Hallå! Hans! Han är här någonstans, den jäveln, alltså jag vill inte dö. Someone get the trickle, I'm stopping. Oh my god. Oh! Alltså... Oh my god. Nice. Jag har ju sett... Varför lyser det så där? Den jäveln, snälla, går det att väcka upp mig eller? Väck upp mig då! Nej, den jäveln går bara springer iväg. Och för i helvete, jag blir så himla irriterad. Han kan hjälpa mig, men det gjorde han inte. Ja, men herregud. Vet ni vad? Det var allt för den här videon. Och jag hoppas ni tyckte om den här videon som jag gjorde där. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni tyckte om den. Och så ses vi in i nästa video. Hej då. I am you.